Hej! Idag vill jag presentera till er Stenas Fastigheters fiberinstallation. Följ mig! Inte nog med det att det ser ut så här i tapeten. Så får vi se där uppe det där, typ alla 80-talet, hur det ser ut. Jag tycker att det är totalt omodern. Så har de även gjort sönder tapeten. Kabelgömman klistrat hela vägen här uppe. Det är också lite gråvit färg, passar jättebra till den vita hallen. Och den går fram till elskåpet där borta. Så får vi se en gång till hur det ser ut där uppe. Jättefint. Så, vi har fått en present också. Det är den här. Ska vi se vad innehåller detta. Välkommen till det öppna bredbandsnätet. Om vi läser det här med valfrihet. Så för mig valfrihet betyder att vill jag ha den så får jag den. Vill jag inte ha den så behöver jag inte ha den. Men det är inte så. Det kostar 55 kronor oavsett du vill det eller ej. Jag vill inte ha den, jag kommer inte att använda den. Men det läggs 55 kronor på lägenhetens hyra så länge man bor här. Jättekäckt va? Ska vi se vad finns här? Det finns mer. Mm-hmm. Tre sockerbitar. Det speglar verkligen hur Stena tänker på sina hyresgäster. Och så har vi, vad är det för något? Aha. En glassputs eller vad är det? Glassögon dukade. Men du kan använda den också att torka pannan när du inte tror det du ser. Så, Stena Fastigheter i ett nötskal. Tack och hej.